You can feel by the breeze that we are close to the lake. That feels nice. What is this? Jag funderar på den här grejen, för det ligger massa grejer pålagd här på den här ungefär som där borta. Är det någon bränd eller något? Vi får se. Jag ska ta en titt på det där. Det är den här bredvid här också. Ja, här, det här är liksom... Du är längst ut på den. Ja. Det är ju som en riskoja där. Precis som det går nu. Mm. Här står det bara en. Ja, där är det knäckt. Ny. Den där är inte så gjort så länge, för gammalt. Nej. This is pretty new, as you can see. That's old. Can see this looks like some kind of construction, or they have used it to make some kind of shelter. Möter jag. Där. Det är ganska torrt på myrarna också. Mm. Oops. Jädrans! Aj! Jag klev ner i ett hål. Jävlar vilket hål det var. I stepped into a hole. It's moss, soft. And it's... it's a small shelter. Some tree bends. I don't know if you can see it. And there is the hole I stepped into. Not the best thing to do when you're out in the forest, far, a long way from home. Peter, jag går bara ut på myren lite, ja. It's really beautiful here. Vet inte.
Oh, we are missing one of our friends. Det som så ser det att det är sånt dyhål här mitt I på flera ställen. Man ska inte kliva ner där. So, we have to search for a lost friend. Vi ska gå. Antingen går vi fram och så prata på. Ja. Han kan lägga in, det gjorde han då vi förra gången då här också. Då la han in något slags överväxter, det var inte fram om det. We have found our friend. The deep then. Oh. Här passar det för där. They are broken off, both of them. It's like a small X on the ground. Var det en orrhöna sa du? Ja. You see the lake in front of us. What say the? Är en bortsättare där. Det är ganska stort djur som har legat där. Längst bort där ser vi träd. Ja, här har du en och du står I en. Och jag såg att det var nedtryckt överallt där så att you can see that all the grass is pressed down in several places as something big, whatever it is, has taken a rest or slept here for a while.
see this place. It's a pretty big place, exactly the same as the last. It's like some one or several or whatever it is has lay down and slept or rested. Tree break. It's a really beautiful lake. Ser ni vad det är för något? Ja, den har vi hört. Jaha. Ja, vad betyder det? Kan vi väl göra, vi ser väl vår hamn, annars finns det ju lite mer öppet att gå där. Ja, vi går dit på vägen. Du får inte göra den lasen, det är vanligt. Ja, men jag har alltid tappat våra mål på när vi ska se att det är någonting. Tänk att vi ska ju dit i alla fall. Det ska vara en brygga här. Passa när ni går förbi den här stenen här så är det ett hål där. Yes. Som inte kliver ner den här. Här luktar det. Ja, det luktar utan. Det ska vi slutta. Jag vet hur vildsvin luktar. Det är de som gott har vet hur de luktar. Här, där jag gick ner, ska ni nog inte gå, för jag klev precis bredvid ett jättehål här. Ni får nog gå.
Och alla de säger att ja, jag gick ju där. Du har svårt på dina skor. Ja, det vet jag inte. Man inbillar sig mycket också. Ja. Ja, skönt. Det här var förra året. Jag har aldrig kommit så här långt. Nej. Jag har nu fått ringa ut mig. Där ja. Is that beaver? Beaver or chopped? But that one is fresh. Mm-hmm. Freshly from somewhere. Fresh. Yeah, it started long ago. But did he finish it? The first take. Ja, men är det här, ja? Du ser det? Ja, det är klart jag gör det. Det är därför jag går hit. Ja, så gammal är jag inte. Det här är ju konstruerat. Helt klart. Allting är avbrutet. Everything is broken off. You can see it looks like a, some kind of shelter or construction. Live fresh tree, so it's not, it's recent. Med de här också upp här som då.
verkar vara såna väldigt överallt. Jo, det kan du vara lugn för. Tree breaks. Oh, it's tree breaks and a bent tree. This hole, it's probably pushed down by the bigger tree. You can see it meets. Do you have the marble figure? Nope. Sad, we could have put some of the big stone there. Mm. Vi kan ju ställa dem någonstans. Nere vid stigen, nere vid sjön. Absolut. Mm. Jag tror Lars att man får knalla i skål. Och där är jag. Man ser inte alltid. Ja, jag vet inte. Det tittar på dem så blir byn så bättre. De här ormbunkarna eller vad fan det är. Vi går fram. Var det vackert? Allt. Hmm. Nu
den där är inte gammal heller. As you can see, someone had been sleeping or resting here. Something big. Jag tappar linsfyllen. Filmning några sekunder på det här då. Hard to tell what it is. You can see the bent tree and several other trees on top of it. It's like a shelter or something, and you have the place where he slept, where something slept. So it's a big chance. It's one and the same. Jo, det tenderar ju vara så. Det tycker jag själv, att ju mer man kommer in i den här typen av skog, det är lövskog, det är så större chanser att hitta platser där de själva, där de sover och bor. I'm telling my friend that it's often a bigger chance, in my experience, if you come to a leaf forest, birch trees and other trees with leaves, it's a bigger chance that you find places where they sleep and have shelter. Oops. See some trees, it looks like an X marking. There you have it. Trees, couple of breaks. You see this? This looks really new. What the purpose is, I don't know, but maybe searching for grubs or something to eat. So who knows? Rätt över hela.
strange. Trees look like they've been bent but not broken. Different. Huh. Well, who knows what it is? I think we're over 100 meters. Hmm. Yep. No bark. End up a really big mushroom. Like an X marking on top of this. First this and this big X marking. Look at this. The branch. Yeah. Cool. So much tree breaks and constructions that you don't know where to turn. They are all over the place. Ska vi gå ner snett på stranden så vi hittar stigen? Jag vet inte vilken väg vill du ta? Ja, det går rakt fram här. Ja. See this? Several trees stuck inside of it. This looks like some kind of shelter, or if they have made a blind, just played around.
You see there are several trees. Lean to, coming from that direction, goes under. That bigger tree on top of it goes over it and then go through it all the way. Several trees. Up. I'm listening what sounded like a tree knock. I'm going to do a mouth pop.
strangely bent tree. No bark, and it's often seen sticks laying against trees or piled up between trees. They're all stripped of the bark. Strange, but true. It's more or less all day long beside birds, some crows. Not crows, ravens, sorry. It has been eerily quiet all day. It's like you can hear your own thoughts because it's so quiet. The top of the trees are removed. It looks like they have been broken off. So where they are, I don't know. It is strange because we have seen plenty of tracks
We have seen constructions all over the place. We have seen what seems to be what looks like different shelters, several of them, and places where they have lie down. You can see it's stuck in the ground, the feather. See that, what looks like poo, it's actually a mushroom, ugly as F, but it is what it is. Can say this. In all my years I've done this, I've never seen a forest so full of constructions and breaks and bends in any forest I've been in. I'm soon back where our camp is. It's been a couple of hours today, so I'm pretty satisfied and tired because it's pretty rough terrain, pretty rough going. So we'll be seeing each other later. So I will end this segment in a couple of minutes.
no bark. Look like a blind or something that they built. So I will end the segment now. Have a nice day. Bye.